Ja, precis som titeln och som Greti sa så ska jag prata om svårbehandlad karies. Om det är immunbrist eller godiset som vi ska bekymra oss om. Om vi tittar lite på karies historia, allt ifrån neandertalaren till den moderna människan, så börjar karies öka. Ni ser den där lilla rosa uppgången. I samband med att vi börjar tämja stärkelse i övergången från den här jägar till jordbrukarkulturen. För att sedan öka allt mer i modern tid när sackaros rörsocker blev tillgängligt för alla. I samband med sockerplantagerna, slaveriet och industrialiseringen. Och det här resulterade i att vi i Sverige på 1500-talet hade en kariessjuk population. Ni ser den här röda kurvan med väldigt många individer med många kariesskador på axeln, på x-axeln till höger. Och med en väldigt framgångsrik förebyggande tandvård i form av god munhygien och god kost så förvandlar vi den här sjuka populationen till en relativt frisk population, den blå kurvan, där ni har väldigt många individer till vänster utan hål eller väldigt få hål. Men ni kan också se att det är en liten grupp av individer där det står idag genetik som är en så kallad högriskgrupp av personer, var 50 individ, som har mycket karies och svårbehandlad karies. Som vi idag också tror kan förklaras av genetik i hög grad. Så dagens utmaning det är att också göra den här svårbehandlade gruppen, högriskgruppen, kariesfri. Att flytta den till vänster där vi har noll hål. Och ambitionen är att väldigt tidigt hitta de friska gröna individerna, de röda, de sjuka individerna och skräddarsy prevention till frisk. Då egenvård i form av kost och munhygien som vanligt. Och de sjuka där vi på något sätt måste förstärka preventionen och vården. Och det är väldigt viktigt idag att fördela tandvården olika. Lite tandvård till de friska och mycket tandvård till de sjuka. För att som ni ser till höger där så utgör tandvård 5% av alla vårdkostnader i världen och Sverige. Så det kostar oerhört mycket för samhället och skattebetalarna. Och vi behöver bli lite effektivare. Sen är också kronisk kariesinfektion en allmän hälsorisk. Så har man det här kroniska tillståndet, inflammationen redan i mjölktandsbettet, så är det en riskfaktor för hjärt-kärlsjukdom senare i livet. Och idag kan vi se 3 miljarder människor med obehandlad karies i världen. Så att det här är inte bara ett problem i Sverige utan ett stort globalt folkhälsoproblem som vi pratar om. Sen vill jag också peka ut att om man är kariessjuk eller en röd individ så gäller det här då redan som det lilla barnet, det stora barnet. När vi blir vuxna, vi får då karies i fyllningar och kronskarvar. Och det gäller också de äldre dementa där då hela bettet kan kollapsa hos den sjuka. Medan den kariesfriska kan klara sig väldigt bra. Sen är det också så att man kan vara, jag visar här då i populationen i hela samhället den friska och sjuka gruppen. Man kan också vara röd och grön i en familj. Så att det kan skilja väldigt mycket i en familj. Och jag ska visa en liten film. Så där jag visade var Tristan som var 2 år och som var 1 av 4 barn. Där man verkligen hade ansträngt sig för att hålla Tristan kariesfri, både tandläkare och patient. Men man upplevde, jag pratade med tandläkaren igår och Tristan hade fortsatt att få hål. Så vi kan se då det är 1 av barnen som inte har hål alls medan 3 har ganska mycket. Och här känner vare sig tandläkaren och patienten att man riktigt rör på det. Så att man kan inom familjen också se det här förhållandet att man har en person som är grön, frisk och någon som är röd. Så att, och om vi tittar så att säga vad som då egentligen gör en person grön eller frisk så,
så har ni till vänster en situation där vi har då en hälsosam situation. Ni har då en bakteriefilm med de här prickarna, gröna prickarna som är grön, som är godartat. Och ni har också då där under det som står sura PRP. Ni har ett grönt immunförsvar, ett gott skydd. Och på så sätt är allt i balans. När man då slarvar med kost och munhygien, då surgör man då bakteriefilmen och den blir som ni ser lite till höger då röd. Och man får en ökning av kariesbakterier som till slut leder till karies. Och den här då, det här är då den vanliga typen, den så kallade livsstilstypen av karies som jag kallar karies typ 1. Och den här gröna hälsosamma situationen och livsstilskaris är det som gäller för de alla flertalet, de här 4, 5, 80%. Och det här är en ganska enkel situation, för sköter man då sin munhygien och sin kost, då kan man även om man har då karies då gå tillbaka till ett friskt tillstånd. Så den där situationen är väldigt reversibel. När det gäller de här då barnen som Tristan och andra kanske som fortsätter att få karies trots att man anstränger sig, som vi kallar då högriskbarn, då kan det vara andra orsaker. Det kan till exempel vara det vi kallar karies typ 2. Att man bär då särskilt elaka bakteriearter direkt ner vid tandytan där de orsakar skada. Och i det här fallet kan vi behöva behandla dem med antimikrobiell behandling och i en framtid med förstärkta behandlingsmetoder som till exempel probiotika för att knuffa undan de här elaka bakterierna. Eller så kan det vara det vi kallar karies typ 3, det kallar typ av en sorts immunbrist. Och då ser ni där under bakteriefilmen att där är salivförsvaret borta. Och på så sätt blir även de gröna bakterierna farliga, röda. Så att en stor del av normalfloran kan då orsaka karies. Och här kan man då inte borsta bort normalfloran. Och det är det som blir problemet. Utan då bär man en risksituation då väldigt tidigt som är svår att kontrollera. Och på de här barnen måste man då förstärka preventionen och förebyggande tandvården. Och i en framtid får man försöka stimulera immunsystemet eller ersätta det med någon form av läkemedel. Och den här figuren visar bara då att vi har i Västerbotten studerat 450 barn. Vi har följt dem från 12 till 17 års ålder. Och vi har mätt deras karies vid 12 år och deras kariesutveckling mellan 12 och 17 år. Det som står ett sånt där triangel DFS. Och vi har mätt deras livsstil. Och vi har då typ på DNA-nivå typat deras salivproteiner i gränsytan mellan tanden och bakteriefilmen. Och med hjälp av det mönster som man har då, det står P4A där nere och P1 röd och grön. Och med det mönster av genkopier som man ärver från mor och far så kan vi dela in barnen i grupper, i gröna friska grupper eller röda grupper. Det som kallas P1 och P4A. Det är förkortningar röd och grön brukar jag säga. Så att, och ni kan se i den här tabellen då, jag ska inte ha så mycket tabell, men i alla fall att barn med röda gener, genkopier från mor och far, de har då mer hål vid 12 år. De har ett extra hål vid 12 års ålder och de har också mer hål vid 17 år trots att de behandlas vid kliniken, de här barnen. Så att, och sen om vi belastar barnen under 12 till 17 år, det är 15% som får tandställning och det är en extra belastning för då blir det mer plack och saliven kan inte komma åt. Då kan ni se längst ner mellan den röda och den gröna att vi har 4 gånger så mycket hål hos de röda barnen när de belastar. Men ni kan se att de gröna barnen, de fick bara 1,4 hål jämfört med 3 uppe i hela gruppen. Och det beror på att de går ju till tandläkaren då på återbesök väldigt ofta när de har tandställningen. Och de svarar på den här egenvården, de råd de får. Medan de röda barnen inte alls svarar, för där har ni mer karies nu med tandställningen än i gruppen där uppe där man hade ungefär fem hål. Så att, och det här betyder också om vi då har en röd individ och belastar den till exempel med fyllningar eller kronskarvar. Då kommer den individen så att säga mycket lättare också få karies
än den gröna individen. Så operativ tandvård är ganska enkelt på gröna individer. Men på röda individer komplicerat. Och är man en röd individ så betyder ju det i praktiken att man får göra om sina fyllningar. Man får göra om sin kronbro till stora kostnader både för individen själv och samhället. Så att det är den praktiska konsekvensen. Sen riskerar man ju att få en kronisk infektion hela tiden i och med att hålen kommer tillbaka och bära en inflammation. Med en risk. Och den här bilden visar då till att den här röda individen där uppe, den sjuka, där kan ni se att den inte sammanfaller med kost- och munhygienvanor i den där röda ringen, för de ligger på nolllinjen. Medan i den gröna individen, där kan ni se den röda ringen, sötsaker och munhygien, att det sammanfaller med karies. Så att där har ni det vanliga sambandet mellan livsstilsfaktorer. Men inte hos den immunbristindividen. Där ser vi inte det sambandet. Och det beror på att normalfloran finns där hela tiden. Och kan driva på sjukdomen relativt oberoende. Och för det här är liksom ungefär så som vi tänker lite på djupet vad det handlar om, och hos en kariesfrisk individ till vänster så känner de gulfärgade generna över som vi har identifierat då, de känner igen då röda och gröna bakterier och aktiverar då andra gener och funktioner i en kedja som leder till att vi som till vänster där får ett balanserat försvar av antikroppar och till höger ett balanserat försvar utav en direkt medfödd immunitet som balanserar mikrofloran. När det gäller en kariessjuka individen med karies typ 3, den här immunbrist, då fungerar inte det här immunologiska skyddet, utan den egna normalfloran tillåts vad vi kan likna vid löpa amok och orsaka karies. Och när det gäller då karies så kan mutationer, vi har ju identifierat mutationer i de här gulfärgade generna över som känner igen mikrofloran direkt. Men man kan också ha mutationer och genkopi från mor och far i de andra generna som är involverade i den här kedjan. Och vad vi vill göra är att identifiera alla gener som ingår i den här då kedjan och alla mutationer. Och det är i forskningsdelen. När det gäller de här barnen så har vi också typat deras mikroflora. Och vi har specifikt tittat på DNA-nivå hur vi kan gruppera så att säga barn i olika grupper utifrån fästeproteiner. Hos kariesbakterien Streptococcus mutans. Och vi ser då att vi kan dela in barnen i olika grupper beroende på om de bär en elakartad typ av den här kariesbakterien i rött eller en mer godartad typ. Och här kan ni se också en komplicerad tabell, men ganska enkelt, för att det står överst där Streptococcus mutans plus och Streptococcus mutans minus. Och man kan se om man är infekterad med den här bakterien har man dubbelt så mycket karies efter 5 år. Och sen om man fortsätter i tabellen kan man se att man kan bära elakartade typer, de röda, som ger ännu mera karies hos vissa individer. Och de här riktigt elakartade typerna, det är de vi kallar B2 och CNM. Och det som också är intressant med det här är att som vi ser i den här bilden och till vänster så kan vi se hos äldre, kan vi på den här bilden se mikroblödningar i hjärnan som är ett förstadium till stroke. Och sen kan vi se att individer som har då den här sortens mikroblödningar, de har en mycket högre andel utav de här CNM-bakterierna i munnen. Ni kan se att det är 74% hos individer som har mikroblödningar jämfört med 18% i munnen. Så att det här är också då att bära de här bakterierna som barn kan vara en riskfaktor senare för stroke. Och det gör ju då att man både ur den
synvinkeln av karies och allmän hälsa har ett intresse av att knuffa ut de här då elakartade kariesbakterierna i munnen. Den så kallade CNM-typen. Och det kan man till exempel kanske göra en framtid med, som illustrerat här, med någon form av probiotika. Godartade bakterier som boxar ut den här bakterien ur munnen. Och utav det här skälet också så är vi väldigt intresserade av programmering av hälsa och kroniska sjukdomar redan under spädbarnsperioden. Och det är ju så att externa och interna faktorer samverkar väldigt tidigt i livet till att ställa in mikrobiomet och immunsystemet, så att man antingen får en låg grad av kronisk inflammation eller en hög grad av kronisk inflammation som ligger på under resten av livet och som kan påverka många olika sjukdomar som karies, allergi, neurologiska tillstånd och metabola sjukdomar. Så vad vi gör nu är att vi undersöker de här olika karistyperna som man kallar typ 1, typ 2, typ 3 i en födelsekohort i Luleå och på Sunderbyns sjukhus där vi följer 650 familjer och börjar titta på mammorna redan under graviditeten och följer dem sen årsvis för att titta hur olika interna och externa faktorer påverkar karies och andra sjukdomar tidigt i livet. För att vi så att säga då jag ska kunna kontrollera och hantera karies och andra sjukdomar där de börjar antagligen. Så tack för er uppmärksamhet. Och får ni gärna ställa frågor. Och när har jag vält ut koppen här? Ja, ni får som sagt gärna ställa frågor. Någon som har någonting direkt? Kan man gå till tandläkaren och ta en prov och se vad man har? Ja, jag kan ju, alltså om du lämnar prov till mig så kan jag på forskningslaboratoriet då typa om du är en grön eller röd person utifrån din egen benägenhet. Jag kan också typa då om du har röda kariesbakterier eller inte utav de här sorterna. Till exempel om du bär de här CNM-bakterierna i ditt plack, det kan jag. Men det är inte tillgängligt så att du kan gå till tandvården nu och din tandläkare och begära att få de här testerna, för att det här, vi har ju publicerat de här resultaten i bra internationella tidskrifter, men det är inte så att säga ännu implementerat i tandvården, och det är därför det är också intressant och roligt att vara här och prata. För ett första steg då i att implementera saker är ju att ta fram nya data och sen försöka sprida dem. Du pratar om framtiden, men när ligger framtiden då? Hur långt borta är den? Om man tänker sig att man bara då i framtiden då kommer att ta ett sånt prov så att man vet hur det står till med barnet. Redan på mjölktandsnivån gissar jag, 2 års ålder kanske. Men sedan också erbjuda alltså en prevention eller en behandling som funkar. Hur långt bort ligger detta tror du? Ja, det är ju jättesvårt att säga, men om vi tittar på tandläkarutbildningen eller tandläkarstudenterna så försöker vi tillämpa detta redan i studentundervisningen, att de ska kunna på de laboratorier som vi har då i relation till tandläkarutbildning, att studenterna ska kunna göra de här testerna under sin utbildning. Sen jobbar vi ju givetvis på att försöka implementera detta och göra hela tandvården medveten om detta behov. Så våran ambition är så att säga väldigt korta ledtider, att man ska gå ut och pröva och testa och utvärdera detta i tandvården mera direkt. Men detta är komplicerade processer, därför tandvården i sig också, vi har ju haft en väldigt väldigt omfattande förebyggande tandvård, och idag kan vi se att den blir mindre tydlig och vi har mer operativ tandvård, så att det är också det här så att säga att se den förebyggande tandvården som en ny utmaning och att se den här då sjuka gruppen som en utmaning att flytta den. Så att det är svårt för mig att svara på hur samhället, men många av er som sitter här då som kan påverka detta, det är också politiska frågor. Vad ska tandvårdsförsäkringen täcka för kostnader? Kostnader för att göra en fyllning eller kostnader för att förebygga sjukdom tidigt i livet.
Det är vi som bestämmer det, så att säga, som skattebetalare via våra politiker också. Så att det... Jo, det är så. Jag har jobbat som tandläkare i Västerbotten i 40 år och upplevt utvecklingen. Och det här med förklaring till karies, det var lite nyheter för mig. Det är 10 år sedan jag slutade. Det är roligt att höra. Ja, och ofta dyker upp det här med sådana som i vissa familjer, jag jobbar länge i Boliden, att de hade mycket karies och de tyckte ju själva att de visste hur man skulle undvika det. Men det här är väl lite en förklaring till de här som drabbades av karies ändå. Så det var intressant att lyssna på det. Och sen det sambandet mellan tandhälsa och allmän hälsa. Det har väl då kommit sådana rapporter. Och jag råkar ha lite inblick i programmet Fråga doktor i Umeå. Och det ska snart komma ett program som handlar om tandvård. Så jag har en son som jobbar där. Så därför vet jag. Björn Klinge ska vara med, som du nog känner till. Men just det här tror jag inte... Det vore intressant att sprida de här kunskaperna också. Mm, absolut. Nej, men det är ju väl känt till exempel att tandlossning, då som är en inflammationssjukdom, också en riskfaktor för hjärt-kärlsjukdom. Den stora skillnaden är att tandlossning börjar debutera vid 45 års ålder. Och då är det inte så lång exponeringstid till strok. Däremot karlsjukdom börjar ju redan i mjölktandsbettet och ger en enorm exponeringstid med en kronisk infektion. Så att jag skulle tro att den riktigt stora riskfaktorn är karies och den här sorten av kariesinfektion, i och med att man har en negativ inflammation som ligger på så länge, om man inte så att säga hjälper de här då sjuka individerna, förebygger detta bättre. Så att jag tror att men det gäller både karies och tandloss, men jag tror man har underskattat betydelsen av tidig kariesinfektion och tidig kariesinfektion för den allmänna hälsan. Får jag fråga en sak? När ni nu följde de här barnen, som ju då fick veta att de, gissar jag, att de tillhör den egna eller den ena eller andra gruppen, tog det på något vis ifrån dem det där stigmat som ju inte har, ändå alltid har funnits med att oj, man har så himla mycket hål och ni är en sån familj som inte sköter om tänderna? Eller vad hade ni för kommunikation med dem? Ni pratade väl med både barn och föräldrar, gissar jag. Nej, vi har aldrig återkopplat direkt, så att säga, individ för individ deras resultat. Därför att det kan vara kontroversiellt. Däremot så vet vi ju då att patienter har ett behov av en förstärkt dialog. Och föräldrar, jag har ju till exempel fått e-postar av en förälder i Stockholm som hade två tvillingar, en med väldigt mycket karies och en med mindre karies, och var väldigt bekymrad att när han gick till tandläkaren då så fick han bara råd att han skulle borsta mer, men han tyckte inte att han blev hjälp. Så han skrev till mig då och sa, jag har hittat de här artiklarna, kan det här vara något som gäller för Saga? Och så vidare, kan du hjälpa mig med någon tandläkare i Stockholm som förstår det här och så? Och nu har jag lyckats hjälpa honom med några tandläkare, så jag hoppas det blir bra. Så att jag tror att de här data är bra att kunna kommunicera, att få både tandläkare och patient förstå. Det behöver inte vara att man slarvar med godis eller och så vidare. Det kan finnas andra skäl. Och att man kan samarbeta bättre och försöka hantera det här. Proverna, hur går de till? Är det blodprov eller är det topsning som man kan göra? Ja. Jag och min hustru, vi har ju två barn, en pojke och en flicka. Flickan, hon är 52 år, inte ett hål någonsin. Sonen, han har väl... No. 50. Ja, jo, men du ser där, det kan skilja ganska rejält. För det är väldigt många som upplever det, och även tandläkare som upplever det. Och det kan ju vara frustrerande att det alltid hänförs då till att den ena skulle sköta tänderna och den andra inte, och att man slarvar med den ena och andra. Så att, men när det just när det gäller det praktiska med proverna, så enklaste sättet är ju att man bara tuggar på en paraffinbit och spottar ut saliven. Och i den saliven kan man typa då både det humana DNA och det bakteriella DNA. Så att, och man kan ta ett sånt här salivprov och stoppa ett brev och skicka. Och sen få det typat. Så att det är oerhört enkelt, så att säga, rent praktiskt, hanteringen. Du nämnde ett exempel här från Stockholm där någon hade haft olika erfarenheter när det gäller sina barn. Men hur sprider det kunskapen då om det här, de här skillnaderna mellan de här grupperna i landet till exempel?
Bland tandläkare? Frågan, så jag förstod inte riktigt hur du... Nej, men du fick en fråga där om ett tvillingpar där förekomsten av karies skilde sig stort. Mm. Och då undrar jag hur stor är kunskapen just om de här skillnaderna bland tandläkare i allmänhet? Alltså om att man kan förklara varför någon har betydligt mer karies fast man sköter tänderna på samma sätt. Jag tror inte att den är så jättestor. När det gäller de tandläkarstudenter vi utbildar nu på KS-kursen så är alla fullt medvetna och kan ju på tentamen redogöra väldigt väl för vad det kan vara orsak till om det skiljer en familj och så vidare. Så de är ju väldigt välutbildade, de nya, särskilt de som går hos oss. För vi föreläser ju direkt ifrån den forskning vi gör i landstinget på patienterna, föreläser vi ju direkt ut till studenterna. Så det går ju ut direkt till dem. Men jag skulle tro att tandvården är ju väldigt konservativ. Man har ju varit väldigt framgångsrikt med att det här lönar sig att borsta tänderna och inte äta godis. Så att man har svårt också så att säga addera saker till den bilden. Så det blir väldigt lätt lika just det mantrat till alla. Och att man inte bygger på det. Så att tyvärr tror jag så att säga att den här sortens då föreläsningar både för tandläkare, för allmänhet och så vidare är jätteviktig för att sprida. Jag har en fråga om barndiabetes typ 1. Vad vet du om det i förhållande till karies? Inte särskilt mycket egentligen, annat än att jag vet att i det här projekt som vi jobbar med, det här Luleå-projektet, att man pratar om en ökning utav så här väldigt mycket sjukdom, både karies och allergi och även diabetes har diskuterat, och autismspektrumsjukdomar och så vidare hos barn och yngre. Så det är väl egentligen, och att det finns en angelägenhet att förstå saker tidigt i livet, kanske redan hos mamman under graviditet och innan. För det finns ju faktorer som epigenetik och så vidare där man kan påverka DNA så att säga generation för generation. Okej. Vi hörde ju om tvillingparet. Har ni någon tanke på studier på tvillingar? Ja, alltså just nu är jag jätteintresserad, för den här pappan då, när han ringde, jag pratade med honom, så sa han det, men här har du de här tvillingarna oss, här har du forskningspersoner om ni är intresserade. Och det var liksom väldigt besvärligt att få tag i en tandläkare och så till den här familjen i Stockholm, så det gjorde att jag la ner ganska mycket tid på det. Och blev också väldigt intresserad av att börja följa upp då den här familjen och andra familjer. Tristans familj till exempel, om de är intresserade. Och titta på individerna på djupet. Både livsstil och socioekonomi och genetik. För idag är det så lätt att då kartlägga hela arvsmassan. Och då inom en familj blir de gröna individerna en bakgrund. Så man vaskar bort allt grönt och blir det röda kvar. Så att jag tror att mycket av kanske framtidens forskning kommer handla om att titta så att säga på familjer och individer på djupet. Nej, tyvärr är det då väldigt problematiskt med anslag och pengar till forskning. Och det gör då att de behandlingsmetoder vi har för KARS till exempel, de kom fram på 70-80-tal utav den KARS-forskningsgruppen som leddes av Bo Krasse. Och idag är det då väldigt svårt att få pengar till exempel att utvärdera då olika behandlingar på den gröna och röda. Så att det måste förändras så att vi kan utvärdera de här teknikerna och vad de betyder. För det styr implementeringen utav detta. Kan vi då säga att vi kan diagnostisera frisk och sjuk och ni ska behandla dem så här och så här, och vi har data som visar att det blir så mycket bättre om ni gör så här med de här metoderna, då kommer det bli ofantligt mycket lättare att implementera och få ut det här i praktisk tandvård. Och det driver också så att säga hur fort det här går, som var Gretis fråga. Så att det behövs absolut mer pengar till forskning kring tänder och tandhälsa. Får jag fråga, vad har flor, som var så hett när jag var barn, flortanten alltihopa, vad har det ingen effekt på de här 20% barnen nu framförallt? Jo, det har effekt så att säga, och flor är fortfarande ett sådant här grundpreparat vi använder.
och rekommenderar. Man ska ju borsta tänderna med fluortandkräm. Men just när det gäller de svårandade behandlade barnen så har vi en person som antagligen är välkänd här i Umeå som heter Carina Källestål som följde 3400 barn i Sverige. Och behandla under 4 år den här då svårbehandlade gruppen av barn. Och hon kunde visa att vi kunde bara förebygga 1 av 6 hål. Även om vi kallade barnen var 4:e månad till tandläkaren och gav så mycket fluor och så mycket information och instruktion som vi kunde. Så hade vi bara 15% kariesreduktion. Men fluor ger ungefär då 15% kariesreduktion. Intensiv fluorlackning ger 15% på de svårbehandlade barnen. Men det är då mer effektivt på de som är med låg- och mellangruppen, tyvärr. Jag såg att du hade klorhexidin som en behandling. Ja. Alltså det är ju antibakteri- alltså man munsköljer, eller? Ja, man sköljer inte. Så är munsköljning ger plackreduktion. Om du tar bort en visdomstand så munsköljer du för att minska infektionsrisken. Men om du ska ha effekt på karies, då får du lägga på den i gelform i en individuell skena som du behandlar med. Så att du sköljer inte, men du har, det finns en särskild behandlingsform. Den har kommit att försvinna lite grann för att man behandlar mer uniformt alla med fluor. Man har sett och har en och samma sjukdom. Men nu när vi säger att det är olika sjuk så blir det om man är infekterad med de här. Då bör man pröva klorhexidin och kan vara effektiv. Så vi kan använda äldre metoder som är utvecklade av den här forskningsgruppen i Göteborg, de kan vi återanvända. Därför att vi kan idag diagnostisera individer där det här borde kunna vara. Men som sagt, vi behöver då också forskningsanslag för att kunna utvärdera och se att det har en bättre effekt. Så har vi inga forskningsanslag, då kan vi inte heller så att säga, utvärdera detta och säga att om ni diagnostiserar de här som bärd och högvirul och behandlar med klor så har ni en bra effekt. Så att vi gör ju det gärna, men jag tycker det här låter ganska dystert. Va? Ja. Alltså, ja om man säger att hon lyckades förebygga 1 av 6 hål. Ja, med det är ju, ja. Men är det då tänkbart alltså att en återgång till gamla fluortanten och kanske till och med oftare besök, tätare besök i skolorna än tidigare, att det skulle kunna hjälpa? Ja, problemet är ju så att säga påför stora kostnader och ger också en uniform prevention. Där det kommer hjälpa dem med låg- och mellanrisk men bara ge en väldigt liten effekt på de riktigt sjuka. Mm. Så dilemmat är att försöka att de som är friska och gröna, de ska nog ha mindre vår och de här ja, som är sjuka ja, på något ja, sätt. Precis. Och då skulle man kunna sköta den där fluorhanteringen i hemmen, alltså i den formen som var då att man sköljde munnen med fluor istället för att bara använda fluortandkräm. Ja, det blir ju att tandläkaren då får ta större ansvar för de sjuka och säga du är frisk, du behöver inte komma förrän om 2-3 år. Nej. Du är sjuk, du ska hit. Mm. Jag ska ta hand om dig. Mm. Då ska vi titta men på hur ska ni klara detta nu när ni har så lite tandläkare? Det är ju brist på tandläkare i hela landet. Ja, men det är ju jätteviktigt också då, om vi tittar till tandläkarbristen, att man inte kallar varje patient årligen utan man kallar dem som behövs när de behöver komma. Och på så sätt kan man säga du har inte haft något som helst problem de sista 10 åren och du kanske inte behöver komma mer än var 3:e år. Och på så sätt då så sparar man enorma kostnader om 90% om 5-6 miljoner människor kan hantera på ett annat sätt och de som är riktigt sjuka får. Och det är därför det är så viktigt. Så egentligen är det ganska positivt att vi kan börja prata om gröna och röda personer och att vi kan styra resurserna. För det är ju skattebetalningspengar vi måste använda på bästa sätt. De där riktigt röda, vad gör du nu åt dem då så att de ska bli bra? Ja, de riktigt röda försöker man ju så att säga som tandläkare ta hand om och säga att du är röd, du ska komma tillbaka till mig. Och vad gör du då? Ja, då kallar man dem på återbesök oftare och så behandlar man dem med förstärkt prevention. Och släpper dem inte till ett fluorrecept bara som de får sköta själva eller säger du ska borsta mer. Utan man får förstärka behandlingen. Det är som en patient som är sjuk i någon allvarlig sjukdom, kanske cancer eller så. De kan inte sitta hemma och fiffla med kosten. De måste gå till läkaren och få ett förstärkt program. Exakt alltså. Ja, alltså det är ju till exempel att du behandlar dem med fluor i gelsken, klorhexidin individuellt och fluorlacka. Så att du ökar intensiviteten av olika preparat och så vidare. Och det påför ju då ofantligt mycket större kostnader och det är mycket besvärligare för patienten. Så att det är liksom
Och det positiva är det här att vi kan börja se då vilka individer och ge stöd till tandläkarna som minst det här är en röd, att om man kan använda tester och så vidare så kan tandläkaren och patienten vara förvissad av att och få ett stöd i att nu behöver vi jobba så här. Men det binder också upp patienterna mycket hårdare till tandläkaren, och om man är osäker om det är en röd och grön och göra förstärkta behandlingar, det är också så att säga. Så det är en komplicerad process och ett komplicerat system. Så man måste som också vara säker på att man liksom verkligen har en röd och grön person. För att om man då skulle börja överbehandla gröna personer, då har man ju ett annat problem. Så att det här intrikata alltså balanser när det kommer till verkligheten. Mm. Du sa, det var jag förstår sig karies typ världens vanligaste infektionssjukdom. Mm. Men hur skiljer det sig ändå över jorden? Ser det olika ut i olika populationer? Ja, det skiljer sig väldigt mycket. Du har ju så att säga det här med röd och grön har du kanske inom en familj, och du har det i Sverige. Du har det i regioner i Sverige. Du kan ha vissa stadsområden som är väldigt röda, andra som är gröna. Och när men du finns det länder där man inte knappt har någon karies? Ja, du har också så att säga väldigt, väldigt låg kariesnivå i många länder. Särskilt i länder som inte har kommit, alltså har haft en ekonomisk utveckling där de har kunnat haft råd med socker och sockerprodukter och så vidare. Mm. Så när man blir rikare då ökar karies, men när man blir ännu rikare minskar det, för då kommer flor och tandvård så att säga. Mm. Även om till exempel sockerkonsumtionen som i Sverige, skulle man titta till sockerkonsumtion skulle alla vara röda. Vi har någon socker men flertalet är friska. Mm. Och det är för att vi ändå har så mycket tandvård. Vi har flor, vi har munhygienprodukter och så vidare som vi lägger. Så att det går ungefär så här i relation till ekonomisk. Ja, det är spännande och det låter rätt så allvarligt måste jag säga ändå. Ja, så måste jag det. Du, jag tänkte fråga om det här med probiotika. Ja. Och jag vet ju att man kan ju dricka Proviva och Verums hälsofil. Är det bra det där, hjälper det där mot karies? Nej, inte om du tar Proviva och de här sakerna så hjälper mot karies. För att där du pratar om det systemet av probiotika är ju att man försöker tillföra typ laktobaciller och annat i magen som ska stimulera immunsystemet i generell bemärkelse. Och det du pratar om kan möjligtvis på evidensgrund ha lite effekter mot vissa sådana här turistdiarréer och liknande och så. Men om det som är den nya sortens probiotika man pratar om, det är ju när man då sekvenserat och kartlagt hela mikrobiomet hos människor, försöker man hitta så att säga då bakterier som koloniserar hos alla individer och har hälsoeffekter. Och då tänker man sig inte en bakterie utan att man kan tillsätta en cocktail av bakterier. Så man gör experiment med och det finns evidensgrund för att man kan tillföra cocktails av bakterier, till exempel när det gäller Clostridium difficile som är en allvarlig infektion som med dödlig utgång som kan drabba en del personer. Men att tillföra en enda bakterie lite på chans, det hjälper inte särskilt mycket. För den här bakterien, allra helst ska man tillföra en cocktail, men bakterierna måste också komma från den plats där man ska tillföra dem så att de kan växa och trivas i den miljön. Annars blir de själva utkonkurrerade. Så när du dricker den här verumfil eller vad det är, så åker de här laktobacillerna in och sen åker de ut. Och fyller du inte på med fil, då är de inte kvar. Nej. Så du får fylla på det systemet hela tiden. Så de etablerar sig aldrig riktigt i tarmen och på så sätt får du ingen sån där riktigt kraftfull effekt. Det är först när du hittar bakterierna som stannar och konkurrerar med de andra. Å andra sidan måste ju man då veta att de är godartade. För om du skulle fylla på någonting som är mer rött och den fastnar och konkurrerar, då kan du få väldigt negativa effekter. Så att, men det är ett stort forskningsområde nu beroende på att man kan sekvensera alla bakterier. Men på kariesidan så ligger det efter, så att säga, det finns inga. Vi vet ju att Japan är ett hälsoland. Hur ser det ut med karies där? Ja, det törs jag inte svara på faktiskt. Okej, okay. Ja, då får vi vänta med det. Ja, vet du någonting?
Nej, det vet jag inte. Men i andra avseenden så är de ju väldigt hälsosamma. Ja, men jag skulle gissa så att säga att de har relativt låg kariesprevalens. Ja. Och de har det då, och jag är nog ganska säker på det, man kan inte säga till 100, men mitt antagande är att de har låg kariesprevalens. Och det är lite intressant. De har ju då efter år som har varit väldigt rädda för kemikalier och liknande. De har då också undvikit att använda fluor och andra preparat. Mm. All form av det som kan hemföras till kemikalier. Ändå har de så att säga en låg kariesprevalens. Det är väl kopplat till kost och livsstil, vad jag kan förstå. Ja, det och mesta. Det är kopplat till socioekonomi. Så ja. Det stora idag är egentligen frågan om genetikens roll och socioekonomins roll. Och kanske mindre lister, för folk är inte så skiljer inte så jättemycket i mun- och tandborstningsvaran till exempel i Sverige. Däremot skiljer man väldigt i genetik och man skiljer väldigt i socioekonomi. Mm. Livsstilen är en del av socioekonomin. Men socioekonomin har massor med andra komponenter som vi inte begriper oss på. Så att det stora idag och det riktigt intressanta, det är genetiken och socioekonomins roll i kariessjukdom. Och så har vi en mellangrupp som kan variera i livsstil. Mm. Men mycket av fokus är på livsstilsdelen här mitt i. När det intressanta ligger vid sidorna. Okej. Om tack vi pratar för ett om intressant det föredrag. Tack själv. Tack, hej. Hej. Ja, och jag vill säga detsamma. Jag måste säga att med en sån liten publik så var ni fantastiskt duktiga på att ställa frågor. Många intressanta frågor. Och så hoppas jag att den här forskningen går framåt snabbt. Ja, det gör jag också. Ja. Lycka till. Tackar. Det var jättetrevligt. Ja. Tack för frågan också. Hej. Hej.